Är det okej att kalla någon annan människa för dåre? För Bibeln säger att det finns dårar, men Jesus säger att kallar man någon för dåre. Jag kan läsa här exakt. Jag kan först läsa upp vad Jesus säger. Jesus säger i Matteus 5:22: Jag säger er, den som är vred på sin broder är skyldig inför domstolen. Och den som säger till sin broder, ditt dumhuvud, är skyldig inför stora rådet. Och den som säger din dåre är skyldig och döms till det brinnande Gehenna. Det vill säga helvetet. Här säger Jesus att kallar man någon annan människa för dåre så hamnar man i helvetet. Men bara för att dra upp ett par exempel från Bibeln där det faktiskt bevisar att det finns dårar, så är det Psaltaren 14:1 till exempel. Dårarna säger i sitt hjärta, det finns ingen Gud. Och i Ordspråksboken 18:2 står det: dåren frågar inte efter förstånd, han vill bara föra fram egna tankar. Och i Ordspråksboken 1:7 står det: att frukta Herren är början till kunskap, men vishet och förmaning föraktas av dåren. Och Jesus sa: den som säger din dåre är skyldig och döms till ett brinnande Gehenna. Är det okej eller inte att kalla någon annan människa för dåre? Svaret är att kallar man någon för dåre på fel sätt så kommer man hamna i helvetet om man inte omvänder sig från det. Som exempel, om man är sur på någon och så säger man till den personen, din dåre, du är en dåre. Det sättet leder till helvetet. Eller om man är taskig mot någon, till exempel att någon sitter och pluggar matematik och då kanske läraren är taskig mot eleven och säger, din dåre, förstår du ingenting? Du har ju fel hela tiden. Det sättet är att säga det på ett fel och ett taskigt sätt, och det leder till helvetet. Men om det är så här att man träffar på någon som till exempel säger så här att det finns ingen Gud, Gud finns inte, det är bara massa nonsens. Om man då framför det om man då säger detta till den personen, att det tankesättet du har bevisar att du är en dåre. Om man då säger det så på rätt sätt är väldigt viktigt att inflika med. Det leder inte till helvetet. Då kan man ta upp och säga till en annan människa att den personen faktiskt är en dåre. För det är också det att det står i Bibeln att dåren säger i sitt hjärta, det finns ingen Gud. Det har hänt med mig när jag har varit ute och spridit ordet till folk. Då har det alltid funnits folk, faktiskt dåraktigt folk, som har sagt det att Gud inte finns. Och då har jag sagt det, fast jag har alltid sagt det på rätt sätt, inte på ett taskighetssätt utan på ett rätt och tydligt sätt, att du är en dåre, Gud finns. Det leder inte till helvetet. Det är bibliskt. Det står i Bibeln att tror man inte på Gud till exempel så är man en dåre. Och vishet och förmaning föraktas av dåren. Dåren frågar inte efter förstånd. Han vill bara föra fram egna tankar. Och så, det här var bara några verser jag valde ut. Det finns många andra också. Så att säger man det på rätt sätt till någon som faktiskt Bibeln påpekar är en dåre. Om man säger det på rätt sätt, för att då är det ingen fara. Man kan säga det på fel sätt till faktiskt någon som är en dåre, och då leder det till helvetet. Exempel är, låt oss säga att någon kommer fram till dig och säger det att jag tror inte på Gud. Om du då säger till den personen, du är en dåre, fast du säger det på ett hatfyllt sätt. Du säger det på fel sätt, ett taskigt sätt. Då leder det ändå till helvetet. Du måste alltid vara snäll och använda dina ord på rätt sätt. Du kan vara bestämd. Du behöver inte mjäka med dina svar. Men du ska inte säga det på ett taskigt sätt. Så att det beror helt och hållet på. Svaret är, leder detta till helvetet och kalla någon annan människa för dåre? Det beror helt och hållet på hur du säger det. Och i vilken situation du säger det.
om du har en anledning, om personen faktiskt är en dåre eller om personen inte är en dåre. Om det bara är något taskigt du säger för att göra den personen illa. Det finns skillnader. Så att det kan leda till helvetet. Och det är det Jesus menar när han säger det. Det är när man säger det på fel sätt. När man säger det för att vara taskig. När man säger det till en person som faktiskt inte är en dåre och så vidare. Men säger man det på rätt sätt till en person som faktiskt Bibeln själv säger är en dåre. Då leder det inte till helvetet. Då är det bara fakta. Så ligger det till. Gud välsigne dig.